fattar vilken stress vi inte borde vara i naturen. Det känns bra att hjälpa till. En godisaffisch. Det som göms i snö kommer upp i tö. Vi har hittat svavelsyra i skogen. En tallrör. En fågel hittar gammalt bröd. Bildäck, plåtskrot, när det blir platt. Brännbart skulle vara här, va?